Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Erkomi Kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. OKQ8 Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med ett leende. Och Racket Center Karlstad, tennis, badminton och squash spelar du förstås hos oss. Ja, då ska ni känna hjärtligt välkomna till Glimt Sport. Jag sitter på sporthallen Sundsta här och träffar Lina Hillgren Helton. Välkommen. Tack så mycket. Du kan väl berätta lite om dig själv, Lina. Ja, jag är 24 år, fyller 25 snart. Kommer från början ifrån Arbro i Hälsingland. Jag har spelat handboll sedan jag var 7 år. Så jag kom hit från, först var jag i Tyresö, 3 år spelade. Och nu är jag i Karlstad. Så det blir andra säsongen nu då. Mm, Arbro, det är ett litet ställe där. Ja, det är... I Hälsingland, är handbollen stor i Hälsingland eller? Ja, hyfsat, det är ju bara tjejer som spelar där. Vi har ju inga herrlag. Det är Hudiksvall tror jag de har herrlag. Men det är lite mindre nu. När jag var liten var det alla tjejer spelar handboll. Och din syster du spelar med också då redan därifrån? Mm. Japp, vi har hängt ihop, hon och jag, nästan alla säsonger förutom nu. Mm, när jag är här. Så blev det Tyresö sen och då var syran med där också? Ja, hon stack ett år innan mig så hängde jag efter sen. Mm. Du fick vara med och spela upp dem i elitserien också? Mm, då var jag med. Det var häftigt. Hur kom det sig att det blev Karlstad då? Ja, hur kom det sig? Jag hade kontakt med Dunder, Thomas Dunder, och ja, det gick väldigt fort. Pratade med Per Söderberg också. Så att, jag hade en väldigt bra bild av både Helton, laget, klubben och av staden. Så pratade jag lite med Johanna Olsson också, som spelat här länge. Så ja, det kändes väldigt bra från början. Mm, du har ju varit här det andra året här. Vad säger du om Karlstad då? Jättefin stad. Jag trivs jättebra i Karlstad. Lagom stor, tycker jag. Mm. Trevligt folk. Mm. Jag tackar vi för det. Ja. Du har ju även gjort oerhört mycket mål när du spelar i Tyresö. Det är en bit över 100 då, och så kommer du över till Helton och kanske inte får den riktiga utdelningen som du hade före där. Har du någon förklaring där? Eller? Jag tror väl att jag själv satte väldigt hög press. Jag tänkte att eftersom det hade gått så bra säsongen innan så att tänkte jag att det skulle gå lika bra. Ville jag visa det då. Så att jag satte stor press på mig själv. Och, det knöt sig lite där kanske? Ja, det gjorde det. Så när det inte gick som jag ville då tappade jag lite självförtroende. Så. Och sen hade jag ju spelat i princip 60 minuter i Tyresö. Och fick ju mindre speltid här. Så att det var lättare att prestera då när man fick en hel match. Så. Men det här är helt klart tuffare konkurrens när jag kom till Helton. Så är det. Mm, vad förväntar du dig av vintern här då? Jag tror det kommer bli en jätterolig vinter. Det tror jag. Det känns bra just nu. Det är det. Med nya tränarteamet och så. Det är spännande tycker jag. Ja, hur har det känts under sommaren för det här? Det är ju många som väntar på kanske att du ska komma tillbaka på den nivån du hade tidigare. Då, men nu kommer du inte spänna den här gången. Nej, jag hoppas inte jag kommer göra det. Nej. Tror inte jag kommer göra det. Men du har lärt dig lite av den resan. Ja. Absolut. Nej, men det känns riktigt bra. Och som sagt med nya tränarna tycker jag kommer med spännande idéer. Deras tankar de har sagt hittills låter väldigt bra. Så det ska bli spännande att se vad de får ut av oss. Dina styrkor som spelare då? Som du ser på det? Jag skulle säga att jag är ganska smart i mina val. Straffar har ju varit. Ja, på tidigare så många viktiga straffar här. Mm. Ja. Lugn. Känns trygg. Du ser fram emot vintern. Ja, det gör jag. Lina Hillgren, Helton, tack för att du tog dig tid. Ja, tack själv. Och till er andra här då, ni följer väl Glimt och Glimt Sport här och naturligtvis följer ni oss på sociala medier, Facebook och Instagram. We'll be right back.
Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Erkomi Kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. OK Q8 Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med ett leende. Och Racket Center Karlstad, tennis, badminton och squash spelar du förstås hos oss.